Megalodon var en förhistorisk haj som härskade i världens hav för cirka 23 miljoner till 3,6 miljoner år sedan. Den var cirka 3 gånger större än den nuvarande vithajen, och den var inte bara känd för sin enorma storlek utan även för sina enorma tänder. Namnet Megalodon betyder faktiskt stor tand. Men hur stor var Megalodon i jämförelse till dagens havsdjur? Var i världen befann den sig och hur dog den ut? Det och mycket mer ska vi ta reda på idag. Megalodon var inte bara den största hajen som existerat på vår jord. Faktiskt också den största rovfisken som någonsin existerat. Megalodon var en toppkonsument, vilket innebär att den var på toppen av näringskedjan utan några naturliga fiender. Som toppkonsument hade Megalodon en viktig roll i att hålla havets ekosystem i balans. Den höll populationerna av andra marina djur som valar och stora fiskar under kontroll. Detta hjälpte till att upprätthålla en sund diversitet och förhindrade en viss art från att bli överdominerande, vilket kan leda till obalans i ekosystemet. Megalodons kroppslängd varierar lite beroende på källan och metoder man använder för att mäta, men många forskare tror att de vanligtvis var mellan 15 till 18 meter långa, och några forskare uppskattar en längd på upp mot 24 meter för de största individerna. Om vi jämför Megalodon med dagens havsdjur så kan man se lite tydligare hur stor Megalodon var. En fullvuxen vithaj kan nå en längd på upp mot 6 meter. En späckhuggare kan nå en längd på upp till 9 meter. Och valen kaskelot kan nå en längd på mellan 16 till 18 meter. En ledbuss har en längd på cirka 18,75 meter. Och som jag nämnde tidigare så kunde en Megalodon ha en längd på mellan 15 till 24 meter. Och detta ger oss en liten klarare bild av hur pass stor den här hajen var. En fullvuxen Megalodon uppskattades väga cirka 50 ton, men att de största individerna kunde nå en vikt på 100 ton. Den här massiva storleken och vikten krävde en enorm energi. En Megalodon behövde äta cirka 1,1 ton med mat varje dag, och det motsvarar cirka 2 fullvuxna kor. Men det var ju inte kor som Megalodon åt. Fossila bevis visar att Megalodon jagade valar, till exempel kaskelotter och grönlandsvalar, men också andra havsdjur som sälar, havssköldpaddor och delfiner. Förmodligen hade Megalodon även kannibaliska tendenser, alltså att de kunde äta varandra i brist på annan föda. Det är inte ovanligt bland hajar. Som jag nämnde tidigare så betyder namnet Megalodon stor tand. Tänderna kunde vara över 18 cm långa. Megalodon hade cirka 5 rader av tänder i varje käke, med totalt mellan 276 till 328 tänder. Dessa tänder var inget som du ville hamna emellan. Dagens vithajar har redan en fruktansvärd stark bitkraft på cirka 1875 kilo. Megalodon å andra sidan uppskattades ha en bitkraft på mellan 10 900 och 18 100 kilo. Det här är så kraftfullt att det skulle räcka för att enkelt kunna bita sönder stål. Man tror att Megalodon födde levande ungar. Det är dock oklart om arten var ovovivipar, vilket innebär att äggen stannade kvar inuti modern och kläcktes där, eller om den var vivipar, där de befruktade embryona fick kontinuerlig näring direkt från modern, likt däggdjur. Bedömningar baserade på tänder från unga individer
tyder på att nyligen födda megalodonungar kan ha varit minst 2 meter långa. Megalodon fanns i haven nästan över hela världen. Fossila fynd av megalodon har upptäckts på varje kontinent förutom Antarktis. Den trivdes i varma kustnära vatten men hade också förmågan att dyka djupt när den jagade efter sina byten. När man pratar om förhistoriska djur som dinosaurier så tänker vi ofta på deras skelett. Och hur kommer det sig då att vi bara har hittat tänder från megalodon? Borde det inte finnas skelettdelar? Sanningen är den att hajars skelett inte är gjort av ben. Deras skelett är gjort av brosk. Samma mjuka och flexibla material som finns i dina öron och din nästipp. Detta gäller för alla hajar, från vithajen till valhajen. Brosket är mjukare än ben och hårdnar inte lika lätt över tiden. Så när en haj dör bryts brosket ner snabbare än ben. Och det är därför vi inte hittar gamla hajskelett som vi gör med till exempel dinosaurier. Men en del av hajen som inte är gjord av brosk är deras tänder. Tänderna är hårda och kan bli kvar i marken i miljontals år. Och det är genom dessa massiva tänder som vi har kunnat dra slutsatser om megalodons storlek, diet och utbredning. Slutfrågan blir väl: varför finns inte megalodon kvar längre? Det finns flera anledningar till varför man tror att megalodon dog ut. Jorden blev kallare under den tid då megalodon levde. Isen utvidgades vid polerna och havsnivån sjönk, vilket begränsade megalodons habitat och tillgång till föda. Och även om megalodon klarade av kallare vatten gjorde de stora förändringarna i havet det svårt för den att överleva. Valar och andra stora bytesdjur som var viktiga för megalodon flyttade till andra delar av haven i takt med att det blev kallare, vilket tvingade megalodon att konkurrera med bland annat vithajen om de mindre bytena. Vithajen var snabbare och mer anpassningsbar vid jakt efter dessa byten, och dessutom så var det så att även om megalodon lyckades fånga dessa mindre byten så krävde dess enorma storlek en så pass stor mängd föda att de inte kunde upprätthålla sitt energibehov. Megalodons storlek, som tidigare hade varit en fördel, blev istället en nackdel när miljöförhållandena ändrades. Detta fick till slut denna enorma varelse att dö ut, och någon dag där för cirka 3,6 miljoner år sedan sjönk den sista megalodonen ner till botten. Denna toppkonsument, som en gång regerade de forntida haven, hade nu lagt sig ner för sin sista vila. Megalodon är en påminnelse om att inget, oavsett hur stort eller mäktigt det än må vara, kan stå emot naturens oförutsägbara förändringar. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Bli medlem om du vill stödja mig och mitt arbete med den här kanalen. Och som alltid, tack för att du har tittat.